Det är så att min son har givit den här härskapens julklappar till en fattig. Jag skulle be så mycket om ursäkt, men ni är ju så rika och lyckliga även utan det där paketet. Och därför har jag sett till att det istället har fått sprida lite julglädje i samhällets bottenskikt. Byrådirektör H.K. Bergdahl stod och gapade. Det var förbanne mig det finaste jag hört sedan jag konfirmerades. Vill ha fikon?